Ja! Så, det börjar gå mot höst. Semestern är slut, så jag är tillbaka på jobbet. Skolorna börjar snart igen. Så, jag är tillbaka efter semestern. Och det har varit en fantastisk semester. Oj, oj, oj. Vi har rest. Vi har rest med våran husbil till södra Sverige, Kolmården, Furuvik, djurparker. Så barnen var jätteglada. Jag har gift mig. Så jag är gift efter 16 år. Så det gick jättebra, jättetrevligt. Och vi åkte med husbilen till Norge, vilket också var väldigt trevligt. Norge är ju fantastiskt vackert. Oj, oj, oj. Berg och hav. Jättefint. Så, jag har rest väldigt mycket i sommar. Och då tänkte jag att, ja, då är det en bra idé att prata om, ja, när man reser till exempel. Man åker dit, vi är här, vi åker härifrån. Alltså det vi kallar rumsadverb. Rumsadverb. Och det finns ju många olika rumsadverb. Till exempel hem och hemma. Bort, borta. Här, hit. Där, dit. Till exempel. Men vi ska göra en övning. Därför att skolan börjar snart igen. Och det blir en övning med de här. Alltså här, hit och härifrån. Men också där, dit och därifrån. Och de är ganska bra att träna. Därför att där eller här, det beror på platsen. Alltså, du är där och jag är här. Alltså, här och där beror på vem som pratar och var man är. Men det kan också vara riktning. Och pratar vi riktning hit och dit. Och det är samma med härifrån och därifrån. Ja, då är det riktning. Och då är det verbet som är viktigt. Därför att verbet måste betyda en rörelse. Så till exempel verb som går eller springer eller åker, reser. Då har man en riktning. Jag reser dit. Jag åker hem. Och då har vi de här. Hit och dit. Men härifrån och därifrån, ja, då åker man. Så det är också riktning, men det är riktning från en plats. Så om jag är här och jag åker från platsen, jag åker härifrån. Eller om man är där och man åker
därifrån, alltså från platsen. Och det är riktning. Mm. Så, jag har en övning och ni ska välja vilket är rätt. Här, hit, härifrån eller där, dit, därifrån. Och ja, texten är en liten historia om våran resa till Norge. Så vi åkte till Norge. Mm. Vi ska se. Vi åkte hemifrån på morgonen. Ja, hemifrån. Från hemmet. Vi åkte hemifrån på morgonen. Först körde vi till Rognan. Och Rognan är en liten stad, litet samhälle i Norge. Norra Norge. Rognan. Först körde vi till Rognan och kom på eftermiddagen. Så här måste vi tänka, vilken ska vi använda? Så först körde vi till Rognan och kom här. Kom hit. Ja, då måste vi tänka. Verbet kom. Om man kommer så har man en rörelse och en riktning. Så vi måste ha en riktning. Och då är frågan, är det hit? Är det dit? Är det härifrån? Därifrån? Ja. Vi körde till Rognan och Vi kom dit på eftermiddagen. Dit och Rognan är ju samma plats. Vi körde till Rognan och kom dit på eftermiddagen. Så det är dit. Och det är ju riktning. Fiskade vi på kvällen? Ja, vi fiskade på kvällen. Men vad? Ja, då kan vi förstå att fiska, det är verbet, en aktivitet, att fiska. Och det gör man ju på en plats. Det måste vara en plats. Men platsen, är det där eller här? Där eller här? Och då måste vi tänka. Vi körde till Rognan och kom dit på eftermiddagen. Och platsen måste då vara där, eller hur? Vi åkte dit och där, på platsen, där fiskade vi på kvällen. Och det måste vara där. Därför att här är ju där jag finns nu. Men jag är inte i Rognan nu, utan Rognan, det är där. Platsen är inte här, utan där. Där fiskade vi på kvällen. Mm. Så, när jag berättar historien så är jag inte i Rognan. Så Rognan är inte här, Rognan är där. Förstår ni? Mm. Så, nästa dag sa min fru. Ja, det är min fru. Jag är gift. Sa min fru. Finns det ingen lekpark för barnen? Ja, det fanns ingen lekpark för barnen.
Finns det ingen lekpark för barnen? Och då måste vi tänka, var finns det ingen lekpark för barnen? Och då förstår vi att finns, ja då är det också en plats. Det är en plats. Så det är antingen här eller där. Här eller där. Här eller där. Så. Nästa dag sa min fru. Och då måste vi tänka att det här sa hon i situationen. Och var var vi i situationen? Jo, vi var i Rognan. Och i situationen så är det här. Min fru sa, här finns det ingen lekpark för barnen. Ja. Yeah. Så det här, den här satsen är alltså vad min fru sa i situationen. Och i situationen, ja, då var vi i Rognan. Och det fanns ingen lekpark. Så. Idag sa min fru, här finns det ingen lekpark. Det var vad min fru sa. Här finns det ingen lekpark. Så vi åkte efter frukosten. Var åkte vi? Vi åkte. Ja, åkte, då har vi en riktning. Verbet åkte, en riktning. Och då måste vi tänka, vi åkte dit, hit, därifrån, härifrån. Ja, så vi vet inte var åkte vi. Ja, det vet vi inte. Men vi kan tänka att vi åkte från platsen. Eller hur? Vi åkte från platsen. Det fanns ingen lekpark, så vi åkte från platsen. Och då måste vi tänka, vi åkte härifrån eller vi åkte därifrån. Så vi åkte efter frukosten. Härifrån eller därifrån. Ja, nu ska vi tänka att nu berättar jag. Och jag är inte på platsen. Jag är inte i Rognan. Så, jag är inte på platsen. Då måste det vara att vi åkte därifrån. För platsen är där. Och vi åkte från platsen. Vi åkte därifrån. Så, vi åkte därifrån efter frukosten. Vi åkte därifrån efter frukosten. Vi ringde till en camping. Vi ringde till en camping utanför Narvik. Och Narvik är en annan stad i Norge. Så en camping utanför Narvik. Nära Narvik. Så, de sa, om ni kommer, så finns det aktiviteter för barnen. Om ni kommer. Ja, och då har vi kommer igen. Och kommer, då har vi riktning. Och då är frågan, om ni kommer dit, hit, om ni kommer, ja, så nu är det personen på campingen som säger, om ni kommer hit. Ja, det måste vara hit. Därför att personen som pratar är på platsen. Kom hit. Ja. Om ni kommer hit så finns det aktiviteter för barnen. Ja, då blir barnen glada.
Mm. Vi körde hela dagen och kom vid middagstid. Och kom, ja, då förstår vi att kom, då har vi riktning igen. Och vi kom, ja, vars kom vi? Ja, vi kom ju till campingen. Vi kom alltså dit. Vi kom dit. Yes, vi kom till campingen. Vi kom dit vid middagstid. Vi kom dit. Mm. Så, efter 2 dagar. Så vi campade i 2 dagar. Men efter 2 dagar på campingen sa jag att vi måste åka nu. Vi måste åka. Ja, vars måste vi åka? Om vi ska hinna till Lofoten. För vi skulle resa till Lofoten. Det är några öar i norra Norge. De heter Lofoten. Det är jättefint. Så vi skulle åka dit. Och ja, efter 2 dagar på campingen sa jag att vi måste åka nu. Om vi ska hinna till Lofoten. Så, vi måste åka vars? Vi måste åka, ja, vi vet ju inte. Till vilken plats ska vi åka? Ja, till Lofoten. Men då måste man förstå det. Men däremot så kan vi säga att vi måste åka från campingen. Vi måste åka från campingen. Efter 2 dagar på campingen sa jag att vi måste åka från campingen. Och då är frågan, härifrån eller därifrån? Mm. Efter 2 dagar på campingen sa jag att vi måste åka. Ja, och då ska vi tänka att när jag säger det här, då är jag på campingen. Jag är på campingen och säger, vi måste åka från platsen. Alltså, jag är här på campingen och nu måste vi åka härifrån. Härifrån. Att vi måste åka härifrån nu. Om vi ska hinna till Lofoten. Ja, och sen kom vi hem. Vi kom hem efter 2 veckor. Så vi reste i 2 veckor och campade. Men då kan vi se att om vi använder kom, som betyder riktning. Ja, då har vi hem. Hem betyder också riktning. Vi kom hem. Men om vi använder var, alltså är, men dåtid, var. Vi var hemma efter 2 veckor. Så var, det betyder en plats. Vi är på en plats. Och då har vi hemma, som också betyder plats. Så när vi använder adverb, rumsadverb, här, där, hit, dit, hem, hemma, bort, borta, upp, uppe, ner, nere, då måste vi tänka, vad är det för verb? Betyder verbet rörelse och riktning? Går, åker, reser, kommer. Ja, då måste det vara riktning. Hit, dit. Betyder verbet att man är på en plats? Sitter. Är. Bor. Arbetar. Saker man gör på en plats. Ja, då är det här, där, hemma.
till exempel. Mm. Så, jag tackar för mig och vi ses!